Försök göra ett gott intryck när ni lär känna varandra. En komplimang är aldrig fel. Hej! Hej! Vad snygg du är idag. Tack! Fin i ansiktet. Alltså. Mm. Alltså det var inte så att du var ful igår. Alltså ditt hår låg så här så att det såg ut som att du hade jättekonstig huvudform. Okej. Ja, det bullade ut på sidorna och så var det som en strut där bak. Och så såg ansiktet helt tillplattat ut. Hur menar du då? Har du klämt ansiktet någon gång eller? Nej. Vad konstigt. Ett bord är klart nu. Ja, tack. Du, innan vi sätter oss så vill jag bara... Jag vill inte framstå som en stenåldersmänniska eller sexist. Så jag tänker inte bjuda dig på middagen idag. Sådär. Nej, men det är lugnt. Nej, men du, så att du inte känner liksom att jag försöker köpa dig och sådär. Nej, men det tror jag inte. Men så att du inte känner att jag försöker ge dig mat bara för att jag skulle vilja liksom... Mm. Ja, men nu var det jag som bjöd på middag senast. Jaha, men vad fan... Hej, du är jag som är skyldig dig sex. Get down on that shit. Do that shit. Fuck that shit. Feel so good. Ooh. Pega. Ja. Du, jag tar ditt glas vin här så att det... Ja, grymt.